Jag heter Caroline Ingre. Jag jobbar som läkare på Karolinska sjukhuset och forskare på Karolinska institutet. Mitt forskningsområde är ALS, men har också utvecklats till att handla om ALS och FTD, frontallobsdemens. Jag vill identifiera biologiska markörer, egentligen i blodet men också från ryggmärgsvätskan, som gör att vi kan identifiera och ställa diagnos på ALS och FTD-sjukdomar tidigare. Och kan vi ställa diagnos tidigare så kan vi möjliggöra att sätta in behandling tidigare. De här biologiska markörerna, de kan också möjliggöra för mig som läkare tillsammans med patienten och anhöriga att guida dem i hur deras sjukdom kommer att utvecklas och hur sjukdomen kommer att se ut. Jag kan förbereda dem bättre för framtiden. Mitt bästa tips för att hålla hjärnan frisk, det är att se till att må så bra som möjligt. Att försöka kombinera sitt liv, att både ha lite negativ stress men också mycket positiv stress. Alltså hitta ämnen, saker i vardagen som gör så att man känner lycka och glädje. Och då känner hjärnan också lycka och glädje och kan fortsätta att utvecklas.